Ja. Nu är ju hockeysäsongen är ju äntligen här. Och en del sa ju att jag börjar redan om lördagen, men jag har ju som svårt att förstå det där egentligen. För Skellefteå AIK, SHL, Skellefteå Hockey League. Och idag är det tisdagen och jag är ju idag här börja. Jag har gått här med tom, gått in i skogen och björnjakten är slut. Och i ser han. Löva bara rammel. Den fällå. Glansdagarna har vuret. Hösten. Ja, löva fall. Skellefteå böjre. Uppet. Så jag tyckte vi. Jag ska inte försöka ge mig på någon tippning nu. För jag brukar aldrig tippa. Men jag har bestämt mig för en sak. Och här, den här skoen. Ja, vi ser ju. Den jävla skridskon. Den var inte riktigt vattentätt om man ska över den här myra hamna. Men här finns ju en säsong nästa år. Jag klarar vi det här. Det har gått bra länge nu. Så ikväll då kör vi. Over and out.